Hej, jag ska visa hur jag packar mitt pennskrin. Det är ju bara några dagar kvar till när jag ska skriva provet. Jag har ett rejält pennskrin. Det har jag ärvt från min gamla mormor. Jag ska fylla det då med mina pennor och allting. Jag börjar med mina linjaler. Överst här har jag min fantastiska linjal från den danska firman Linex. Den är skojig i det att den övre skalan den går från 0 till 20 cm. Därunder är en skala där 0 sitter på mitten och så går den upp till 10 cm åt vardera hållet. Och där kan jag en hel del nytta av faktiskt när jag mäter i diagrammen. Underst har jag en billig, sliten reklamlinjal som jag fått någon gång. Den är faktiskt också rätt bra. Om jag går och köper en ny linjal så är de så väldigt blanka och kan ta in reflexer från taklamporna. Så jag gillar den här gamla slitna linjalen. Jag har gjort högskoleprovet 2 gånger. Och då får man ju en papperslinjal och det är tillåtet att ta den med sig hem. Och det har jag då gjort. De här linjalerna är faktiskt rätt bra. Ibland så måste man ju ha en genomskinlig linjal tycker jag. Men de här linjalerna har den fördel att de är ganska stora i basen. Och då kan man lägga dem mot en diagramaxel och få en 90 graders vinkel. Och det kan vara väldigt bra när man ska mäta av lite konstiga diagram ibland. Man får alltså inte ha med sig vinkelhakar, men de här linjalerna fungerar ju faktiskt som vinkelhakar. Jag har med mig 3 pennor. Här har jag den pennan som heter Rotring 800. Jag lägger den så där. Den är ganska dyr. Min Rotring 800 är 0,5 mm. Jag har en annan penna också som också är Rotringsfabrikat 0,5 mm. Den heter Rotring Rapid Pro. Och den är också väldigt bra och den är betydligt billigare. Rotring betyder ju röd ring på tyska. Det är väl deras grej att det ska finnas en röd ring på dem. Men det som håller på att bli min favoritpenna nu, det är av märket Platinum som jag lägger här. Platinum Pro Use 171, den har ett fjädrande stift och en massa finesser jag inte ska gå igenom här. Och den är faktiskt också den billigaste av de här pennorna. Ingen penna av dem är billig ska jag säga. De här 2 sista pennorna, de är runda. Det är ju en nackdel, de kan ramla ner från bordet. Så där ska man då inte ta av det klipset. Den svarta pennan, Rotring 800, den är väl åttkantig. Den rullar i alla fall inte på bordet. Alla de här pennorna är väldigt bra. Det är en helt annan känsla mot att skriva med de här billiga reklampennorna som man kan få. Jag kan lägga till att den här pennan med 0,9 mm stift av märket Platinum. Den använder jag för värpedelarna. Jag tycker det är mycket bättre att jobba med en tjock penna där. Medan DTK i synnerhet vill ha en tunn penna. Kanske kan man rent av gå ner till 0,3 mm. Men det får vara någon måtta kanske på vad man satsar. Det ska vara stift i pennorna. Jag har tidigare i en video sagt att det går väldigt bra med Biltema-stift, det som ligger längst till höger. Jag tycker nu att de bryts lite för lätt och jag tror jag föredrar Pentel-stiften. Jag tycker också att Rotring 800-pennan i alla fall bryter stiften lite lättare, den är väldigt styv. Medan Platinum-pennan har en fjädrande hållare så den verkar hålla stiften bättre. I alla fall så köper jag numera då bra stift. Pentel-stiften har varit väldigt bra för mig. Jag har också stift ifrån Pilot. De funkar också väldigt bra. Men som sagt, man kan också mycket väl köpa Biltema-stift. Man köper lite fler, men de är ju billigare. Jag har ett radergummi. Det finns ju också radergrejer i stiftpennorna, men jag föredrar ett riktigt radergummi. Det här har jag mätt, det är 21 mm och det kan jag ha stor nytta av när jag ska mäta på kartor ibland.
Jag har gjort så att jag använder bara ena ändan av stiftet och har behållit den här plasthylsan som den levererades med. På så sätt har jag fina 90-gradsvinklar på det som på den här bilden är på högra sidan av sudden. Jag är ingen stor användare av överstrykningspennor. Det tar alldeles för mycket tid att fippla ut efter dem. Det är väl bara i vissa DTK-uppgifter, om det är tabeller med massvis med siffror i, som jag kan använda dem. Och också på kartuppgifter där man vill kunna markera var gränsen går och vad som är en sjö och sådär. Det kan vara väldigt rörigt ibland på kartorna. Men som sagt, jag använder dem väldigt sparsamt. Ändå är det bra att ha tre färger. Därför att det kommer ju tre uppgifter, säg på en kartuppgift. Och då kan man ju ha en färg då för varje fråga. De här köpte jag på Jula. De var inte alls dyra. Så två saker som man väl inte har i pennskrinet, men som är viktiga att ha med sig i alla fall. Jag har lagt fram dem. Jag har verkligen sett till att jag har mitt körkort med. Har jag inte ID så åker jag ut från provet. Och jag har också här en klocka. Jag har faktiskt två klockor med mig. Och eftersom man inom Göteborgs området säger att klockorna måste sitta på armen, på andra håll i landet så måste de ligga på bordet och i andra håll verkar man inte bry sig. I alla fall så är regeln i Göteborg att man måste ha klockorna på armen. Och då tänker jag ha en klocka på vänster arm och en klocka på höger arm. Och i min video om klockor beskriver jag hur jag använder klockorna just för att hålla järnkoll på tiden. Och så här pass fullt blir pennskrinet. Tack för att du tittade. Om du vill prenumerera, det hoppas jag, kan du klicka på porträttet av mig här. Hej då!